från hälso- och sjukvårdspersonal för Extinction Rebellion. Vi finner oss här utanför byggnaden och skulle gärna vilja bjuda in alla som jobbar här ifall ni vill komma ut och lyssna på vad vi har att säga. Vi skulle också vilja lämna över en liten blomma och ett öppet brev som vi har skrivit till Socialstyrelsen. Och vi vill framföra att vi har försökt få kontakt tidigare och försökt mejlledes och så. Det är därför vi gör en aktion nu när vi har inte fått det här gensvaret som vi hade tänkt oss och som var lovat vid förra tillfället. Här kommer olika personer som jobbar på Socialstyrelsen och de har fått vårt flygblad som vi delar ut idag. Ja, vad står det på flygbladet? Klimatkrisen är en hälsokris. Vad är det som händer här? Här ser vi då ett väldigt möjligt framtidsscenario som är hur det möjligtvis kommer kunna vara när våra myndigheter, inklusive Socialstyrelsen, inte tar klimatkrisen på allvar. Här ser vi en hälsokris, lik den som forskningen redan har sagt väldigt tydligt att den kommer. Den är redan här, men vi saknar tyvärr tydlig handling från Socialstyrelsen. Människor som blir sjuka och dör av luftföroreningar och andra följder av klimatförändringarna. Kropp, bredvid kropp, utan liv och utan framtid. Därför att fossila bränslen fortsätter pumpas upp och förbrännas. Under värmeböljan sommaren 2018 dog 700 personer i Sverige i förtid på några veckor. Liven som avslutas i förtid varje år på grund av luftföroreningar räknas i tusental i Sverige. Det ni ser, det är legitimerade kollegor från svensk sjukvård och vitklädda sjukvårdsvolontärer som hanterar skadorna av klimatkrisen. Får jag fråga dig vad du tänker när du ser det här? Jag tänker att så här vill jag inte att vår framtid och mina barns och mina barnbarns framtid ska bli. Vi tar hand om sjukdomarna de redan har uppstått istället för att förebygga dem. Och där har ju Socialstyrelsen och även Folkhälsomyndigheten ett jättestort ansvar att ta på sig ledartröjan. Och varför är jag här idag? Jag hade kunnat vara hemma på jobbet på mitt sjukhus där jag försöker bota mina patienter eller i alla fall bromsa deras sjukdomar. Jag hade kunnat ta en ledig dag och vara hemma med mina barn. Men istället är jag här. För att klimatkrisen är på allvar nu. FN, WHO och klimatforskare understryker hur allvarlig klimatkrisen är och hur brådskande det är att agera. Om och om igen. Hade de kunnat slå på blåljus och sirener så hade de gjort det nu. I somras publicerade Statens medicinsk-etiska råd, SMER, ett yttrande som slår fast att hälso- och sjukvårdssektorn och dess professioner har ett ansvar att ställa om till en klimatsmart och långsiktigt hållbar hälso- och sjukvård. Och att förbereda sig för de klimatförändringar som ändå kommer. Detta beskrivs både som en moralisk plikt och som en investering i framtiden. Men vad har hänt senaste året med Socialstyrelsens kommunikation runt klimatkrisens effekter på hälsan? På Socialstyrelsens hemsida och på sociala medier hittar vi ingenting om klimatförändringarnas effekt på folkhälsan.
Det var som en så upplevelse av att en liten övning för döden. Det var väldigt intressant på väldigt många sätt. Allt ifrån hur sjuksköterskan liksom höll så här fint på min axel. Alltså jag kände att hon har ju varit med om det här på riktigt på något sätt. Hon har hållit sin hand på döende. Ja. Vad tänker du om Socialstyrelsen och deras agerande om klimatkrisen? Vad skulle du vilja säga nu när du återuppstått? Ja, det är vi som har makten. Man kan alltid skylla på någon annan, liksom, att någon annan har makten och man själv har ingenting att säga till om, eller det är någon annan myndighet eller någon annan politiker som ska ta tag i det. Och det är ju det som pågår hela tiden, och det sker ju även bakom de här väggarna. Och det är bara bullshit. Det är fan bullshit alltså. Alla kan göra det, och människor som sitter här har mer makt än någon som drabbas hårdare av klimatförändringarna. Och det finns också väldigt många i Sverige som inte har den makten. Så att bara ta den. Ta den makten då. Gör det. Om du som ser det här vill vara med på nästa aktion så går det att följa Extinction Rebellion Sverige. Där postar vi event för att komma på en träning, lära dig mer om Extinction Rebellion eller komma på en aktion som idag. När du frågar hur det ser ut när du blir stor kommer